Så hej och välkommen till första föreläsningen i WebApp. Vi träffades ju redan lite grann i måndags när vi hade myskodningseventet. Och sen har ni väl tittat på introvideos och lite annat sånt. Och sen hoppas jag att ni känner igen mig från tidigare. Och idag tänkte jag att vi kör lite, ja, det blir väl någon form av kursintro. Lite grann varför vi har tagit det här vägvalet i år, eller varför jag har tagit det här vägvalet i år. Sen ska vi prata lite om det här med mål. Jag skrev ut något i webbnotiser igår kring mål. Jag tycker alltid det är väldigt trevligt att vi tittar lite på vad det egentligen är för mål som kursen har enligt kursplanen. Sen kan man ju som kursansvarig ha lite extra mål som inte är så lätta att skriva ner i en kursplan. Och sen tycker jag alltid det är väldigt viktigt att veta era mål eller vad ni vill på något sätt försöka få ur kursen. För då har vi ju faktiskt 9 veckor kvar av kursen som vi skulle kunna använda till att på något sätt liksom ta lite rundvägval för att då på något sätt se till så att även ni får något ut av det här som det är det ni vill ha ut av det. Så idag så är agendan och det vi på något sätt ska försöka lära oss är lite kring varför har vi valt att använda sådana här web components som vi tittar på. Det vill säga väldigt hårt kopplat till de, ska vi säga, native-teknologierna som finns i webbläsaren. Sen kommer vi titta på mål. Sen kommer vi titta lite kort på typografi. Det kommer ju främst för programstudenterna bli någon form av repetition från designkursen. Kurspaketstudenterna får lära sig lite nytt förhoppningsvis. Jag hoppas även att programstudenten läser lite nytt då det skiljer sig lite när vi pratar typografi på en liten skärm och typografi som vi pratade i designkursen som var lite mer på en större skärm. Sen tänkte jag visa lite i webbläsaren kring HTML-elements, custom-elements. Vi har ju nu vid det här laget skrivit class, någonting, extends, någonting annat. Och vi behöver liksom veta vad är det egentligen som vi extender och hur kan vi då registrera de här custom elements som vi använder oss av. Så det tänkte jag vi skulle titta på och det gör vi helt enkelt genom att använda konsolen, vilket ju är fantastiskt trevligt med den här webbläsaren som vi jobbar inom. Sen blir det en kort intro till funktionell programmering i JavaScript. Jag tänkte jag skulle även visa en liten videoserie som jag har lärt mig väldigt mycket av som ligger på YouTube. Inget som jag väl liksom har gjort, men jag tycker det är en trevlig videoserie ändå. Så vill man förkovra sig i just de delarna så kan man ta en titta. Och sen avslutar vi lite med att prata this i JavaScript och error functions, bara så vi har en repetition från JavaScript-kursen där. Och en rekommendation för hur vi gör i kursen. I och med att vi hela tiden jobbar i klasser så vill vi alltid kunna komma åt klassens this och då kommer vi ju gärna vill jag använda error functions för att då bevaras ju kontextens this, inte funktionens this som vi har tittat på tidigare. Jag misstänker att vi inte riktigt kommer behöva hålla på helt till 12, men jag kommer ta lite korta breaks sådär när det passar så vi rensar huvudet och kan gå ett litet varv och så. Så det är vad vi ska förhoppningsvis lära oss idag. Jag har varit inblandad i den här kursen sedan 2017, där vi ungefär 3 veckor innan kursstart upptäckte att jQuery Mobile fungerar inte längre, som ju var hela labbmiljön i kursen. Och det är lite historien kring den här kursen, att allting slutar fungera 3 veckor innan kursen börjar, så man får uppdatera varje år ungefär. Så då var då satte Andreas och jag igång med att uppdatera den och då körde vi det i Cordova-teknologi. Tyvärr var många studenters dator och vår egna data väldigt svaga då och kunde inte bara köra igång de här Cordova-projekten helt enkelt sådär med en emulator och allt sånt här. Det var väldigt trögt. Så året efter så bytte vi ut labbmiljön så vi introducerade Cordova-delarna, det vill säga en programvara som tar en hemsida och lägger in den i en riktig mobilapp på mobilen. Så 2018 bytte vi ut hela den här kursen till att vi då först senare drog igång och vi upplevde mycket, mycket mindre problem med labbmiljön. Och det var även då att det här lageraP:et som ni jobbar med
skapades och som fortfarande då används i kursen. Så uppgifterna är från den V3 som då skapades då. Och hela det här flödet med lagar API då, vi jobbar mot i alla sex uppgifterna jobbar mot samma API då, och samma app. Och sen förra året så slutade Cordova fungera, Mithril som var ett ramverk som vi använde slutade fungera eller uppdaterades inte, så då var det dags att göra något nytt. Och då tog vi ett litet sidosteg och använde oss av React Native, som även det är en programvara för att skriva JavaScript-kod som sen görs om till en riktig applikation. Där använder vi oss av ett ramverk för att köra det här och rätta det här som heter Expo. Och inför i år har det ju då ändrats igen. Så det hade blivit i princip omöjligt för oss att rätta uppgifterna. Vilket ju kanske är en ganska viktig del om vi skulle fortsätta använda Expo. Så därför så har jag nu tagit alla stegen tillbaka man i princip kan ta. Så i den här kursen kommer vi bara jobba med webbläsaren. Vi kommer titta på hur vi kan installera det som en app eller som en ikon på hemmaskärmen på en dator lite senare i kursen. Men vi kommer enbart jobba i webbläsaren. Vi kommer liksom inte skapa riktiga appar. Vi kommer liksom göra riktiga webbappar bara. Och sen kommer vi jobba med enbart webbens inbyggda teknologi. Så vi kommer jobba med HTML, CSS, JavaScript. Sen kommer vi lägga på lite grejer med vi kan installera moduler, vi kan jobba med SAS som vi även gjorde i designkursen för att strukturera upp lite. Det är inte nödvändigt men det är något som kan vara en trevlig tillskott. Och lite så. Men främst så kommer vi jobba då med HTML, CSS och JavaScript. Jag hoppas att vi verkligen kan få tid att förkovra oss i JavaScript. För jag tycker det är ett fantastiskt programmeringsspråk. Fantastiskt roligt sätt att koda JavaScript, det här med Web Components. Det har varit väldigt roligt att få lära sig senaste månaden här. Så jag hoppas att även några av de erfarenheterna kan gå vidare till. Jag tycker det är ett väldigt trevligt strukturerat sätt att skriva de här JavaScript-bitarna. Så jag hoppas att det ska uppskattas och vi får en stor förståelse för ja, både HTML men främst då JavaScript och CSS för att styla allt så det passar till mobila enheter. Så var det de här tråkiga målen och vill man så kan man ju scrolla allra längst ner på den här sidan och så finns det en länk till kursplanen som ju är det fruktansvärt tråkiga men nödvändiga dokumentet som vi har här på högskolan som styr precis alla kurser som finns. Så för varje kurs som ges på en högskola så måste det finnas en kursplan. Och det är väl egentligen det som rent juridiskt säger vad som ingår i den här kursen och vilka förkunskapskrav och lite sånt som måste finnas. Och i den så finns det en sektion som heter mål. Där har vi lite mer kunskap och förståelse. Sen har vi färdighet och förmåga. Och sen borde det kanske ha varit någon värderingsförmåga och lite så. Men i det här fallet så har vi kunskap och förståelse och färdighet och förmåga. Och ja, det handlar mycket om det här med att vi ska kunna skapa mobila appar med HTML, CSS och JavaScript. Vi ska kunna presentera ett projekt som vi ju kommer till om 6 veckor eller 7 veckor eller vad det blir. Och vi ska kunna ha en praktisk förmåga att hantera verktyg och miljö. Och mycket av det här är ju redan något som ni till stor del kan. Mycket av det här. Men vi ska ju på något sätt få kurva oss i det. Få ett bättre djup än vad vi haft tidigare med just JavaScript och CSS. Och sen ska vi titta lite på de här tillgänglighets- och usability-bitarna som är kopplade till just mobila enheter som ju genom de senaste, och nu är det ju väldigt många år började bli, men 15 åren sen Steve Jobs plockade upp en väldigt mycket mindre av en sån här i fickan har gått från att stå för ungefär 0% av allt webbservern till att nu ligga någonstans runt 60-62% av allt webbanvändning eller så. Så från att det faktiskt legat på noll så har det nu en klar majoritet av allt användning av webben är på en sån här liten enhet med dess begränsningar men även massa fördelar. Så vi kommer ju i början kanske titta mest på begränsningen. Hur designar vi för att visa upp text? Hur designar vi knappar för att man ska kunna inte ha en liten fin muspekare att klicka med? Hur designar vi formulär så de är lätta att använda så vi får rätt tangentbord och så vidare? Hur
skapar vi tabeller som inte bryter fullständigt allt som finns på hemsidan. Och sen kommer vi ju då i slutändan titta mer på några av de här fördelarna. Den allra största fördelen är ju att man allt som oftast har den i fickan. Man har med den sig överallt. Och sen kommer vi titta lite på de här inbyggda sakerna som till exempel Geolocation API. Så vi säger att vi kan från en mobilenhet hämta användarens position. Och då kommer vi då i Qsmen 5 visa upp den på en karta tillsammans med de här ordrarna som vi ska leverera. Och sen är väl förhoppningen att vi i Qsmen 6 ska titta lite mer på några av de här andra API:erna som finns i webbläsaren. Vilket då gör att vi kan till exempel använda kameran och sen in på webben använda den. Det finns lite andra sådana här API:er. Vi har ju redan tittat i JavaScript-kursen på en del av sådana här API:er. Till exempel Fetch API är ju ett API som ligger i webbläsaren. Vi har ju tittat på i den här kursmentet HTML-element. Vi har tittat på Custom Elements som också är ett sådant här API. Som bara är implementerat i webbläsaren. Så därför så börjar vi sakta men säkert att röra oss i de här webb-API:erna. Och lära oss dem. Och vi kommer att ha mer tid på dem lite längre fram. Sen var det här med mina mål för kursen. Och jag hoppas väl att en av de stora målen som jag har med den här kursen är att ni ska få en inblick i hur det kanske är att jobba i industrin. I och med att jag jobbade knappt 4 år i industrin innan jag började här på B2 som liten konsult. Eller konsult i ett litet bolag. Och där var det mycket sånt här vi jobbade med. Att sitta på ett lager, hantera webbhoppa, lite sådana saker. Det kanske inte alltid är det mest roliga och flashiga, men ofta så handlar det om såna här saker med att skapa fakturor. Det handlar om att lägga in order, lägga till lagersaldo och allt sånt här. Så jag hoppas att de här 6 uppgifterna som ligger i Qsmen 1-6 ska ge en förståelse för hur kan det se ut när man jobbar mot ett API som är kopplat till ett lager. Och sen även det här med att faktiskt, nu har jag ju gjort klart Qsmen 4, det släpptes nu i morse vid 9 hoppas jag. Om allt fungerar som det ska fungera för websites. Jag är väl uppe i kanske 40 JavaScript-filer nu för de kursmänden. Så ni också liksom får en förståelse för ja, men vad händer egentligen när vi har en ganska stor applikation som vi faktiskt kommer ha. Vi kommer att utveckla det både i Qsmen 5 och Qsmen 6 ännu mer till att liksom på något sätt bli en ganska stor applikation som vi skriver. Vad händer då med översikten över filerna? Vad behöver vi göra för att få till en struktur som fungerar? Vad behöver vi göra för att återanvända kod vi skriver? Sådana här saker. Så man faktiskt får en förståelse för det här med lite större projekt. För det var nog den största skillnaden för mig från att vara student. Att man nästan varje vecka startade med sån blankt canvas och fick sitta och skriva sina små snödroppar till kod. Till att sen börja ut i industrin och sen, jaha, här har du en POP-fil med 6000 rader kod och du ska lösa de här 8 buggarna. Jaha, hur gör vi det? Liksom. Så det här med att få ganska stora kodmassor att jobba med är väl en stor förhoppning att ni ska få träna på. Koppla då till ett kanske mer verkligt exempel än vad vi här ibland ser. På den här utbildningen, men kanske mer generellt i andra utbildningar. Sen hoppas jag att ni, precis som mig, kommer älska JavaScript och tycker att det är världens mest fantastiska språk. Det är också en av mina förhoppningar. Och vi tar väl en liten titt på idag varför jag tycker att det här är så häftigt. Ett programmeringsspråk. Och man kan göra så himla mycket i webbläsaren med det. Så det är mina mål. Nu tänkte jag att vi kombinerar en av de här resor på oss och traskar runt pausarna. Nu har det ju gått en kvart ungefär. Med 5 minuters funderande över era mål. Så vi reser på oss, sträcker lite på oss. Om man vill så kan man gå och hämta en kopp kaffe om det behövs. Och sen får ni jättegärna antingen prata i Zoom eller chatta i Zoom. Jag öppnar upp chatten så vi ser den här. Och självklart också här inne i sal. Berätta kring vad är det ni hoppas på att uppnå med den här kursen.
Jonas hojtar till här och skriver att det låter bra att få jobba med Native webbläsare API. Tycker jag med. Det är väldigt roligt att ta en titt på det. Det öppnas väldigt stora möjligheter. Då tänker jag att vi drar igång ungefär igen. Om det är någon som har något de vill säga eller skriva så får de jättegärna göra det. Jag vill vara här inne också. Större insikt i hur apputveckling går till samt hur vi kan använda oss av API för att bygga större och mer komplexa program. Ja, det hoppas jag väl vi ska kunna uppfylla. Sen är väl tanken att vi på de här måndagsmyskodningstillfällena även tar en liten titt på det här med Express. Hur det här API som ligger bakom det här programmet med små ställena egentligen byggs upp för att vi ska kunna på något sätt ja, bygga ett sånt själv. Programstudenterna har ju gått kursen .was där man även där använder Express. Och det är ju i mångt och mycket så är det ungefär samma sak att istället för att man bara då skickar ett HTML-svar som vi oftast har gjort från ja, POP och liknande så skickar man ett JSON-svar istället. Istället för att då skicka en HTML-sida så skickar man ja, bara rakt av data. Och det är ju även så Laga API är byggt med hjälp av en sån här Express-server. Så även där får man ju jättegärna om man vill ta en titt. Jag tror det finns någonstans borde det. Jaha, jag trodde jag hade någon fin sak. Det ligger på GitHub, Emil Folino, order API tror jag det kan heta. Något sånt. Jag tror det faktiskt det stod i foten här nere, men vi kan väl kolla. Vill man så. Så finns det här på min profil. Så där finns även order API där man vill ta en titt på hur det egentligen fungerar någonstans i bakgrunden. På lite olika sätt. Det är lag APIs, som finns där då. Så vill man titta på det så är man jättevälkommen att titta på det. github.com slash emilfolino slash order underscore API. Jag kan lägga en liten länk till det i webbappnotisen. Finns den i webbappen här. Jesper skriver att han är väldigt nyfiken på just det alternativa projektet. Det är ju så i den här kursen att
Det finns två olika projekt som man får välja mellan i slutändan i Qusmenti. Ett som där man själv får hitta datakällorna och där utgår man ifrån digg.se, Digitaliseringsstyrelsen eller vad det heter i Sverige. De har en sån katalog över öppen data i Sverige, så det kan vara allt möjligt med kommundata och allt sånt här. Och där får man då välja två datakällor som man då kombinerar i en app. Eller så finns det ett trafikprojekt som handlar om förseningar i svensk järnvägstrafik, vilket då är en del av ett kontinuerligt forskningsprojekt som pågår här på B2. Så det är liksom lite forskningsanknytning och lite sånt kopplat till det. Vilket ju är trevligt att de här två sakerna kan korsbefrukta varandra. Att forskningen får ta plats i undervisningen och undervisningen får ta plats i forskningen på det sättet som är här. Så då får man göra ett val. Och det brukar bli väldigt häftiga olika appar som skapas då i de här i slutändan. Men det tar vi om 7 veckor eller vad det ska bli. När vi ska börja. Det var en reflektion här från salen var att Qusmen 5 med karta GPS ska bli intressant. Var ett lastbilschaufför innan och sett att utvecklingen går starkt just det här med GPS och hitta och så. Och det brukar vara väldigt uppskattat. Vi kommer använda en kartkomponent som heter Leaflet i det kursmomentet för att då kunna hämta in de här OpenStreetMap och sen kommer vi rita ut olika markörer på den här kartan beroende på det. Sen hoppas jag på att även i år kunna ta in Kenneth i kursen lite grann. Han håller på med ett annat forskningsprojekt kring placering av övervakningskameror för att fånga så många brott som möjligt och använda många av de här teknikerna som vi då också kommer använda med kartorna, GPS:erna och så vidare. Och jag hoppas på att han ska kunna vara med i någon gång i Qusmen 5. Det kanske blir på föreläsningen, misstänker jag. Där vi kan prata lite om hur han använder då precis samma tekniker. Det utgår faktiskt ifrån webbappkursen som det var tidigare. De teknikerna som vi då använder då. Och sen har han ju då på 3 år byggt vidare på det här. Så det hoppas jag på att vi ska kunna få en liten presentation av honom. Hur han använder det i sin forskning. Och sen var det att finslipa JavaScript-kunskaperna och lära mig de fler färdigheter och verktyg som faktiskt används i industrin. Det hoppas jag på att vi ska kunna göra. Tanken är att föreläsningen från och med nästa vecka även kommer att fokusera lite på, nu använder vi det här som heter Web Components, som ju är inbyggt i webbläsaren. Men i den riktiga världen så använder man kanske en form av JavaScript-ramverk. Vi har tidigare använt ett litet ramverk som heter Mithril, som inte var särskilt använt, men som ändå var väldigt lätt att komma in i. Och sen finns det, ja, det brukar kallas de 3 stora, React, Angular och Vue, som många säkert har hört talas om. Och min tanke är lite att vi i kommande föreläsningarna ska titta lite på, ja, men hur löser React det här med komponenter? Hur löser Angular det här med komponenter? Hur löser Vue det här med komponenter? Och jämföra lite vilka fördelar som finns då med att använda ett sånt stort JavaScript-ramverk där man får massor med beroenden och egentligen kodar bara med hjälp av då webbläsarnas teknologi. Så det hoppas jag att vi tar liksom ett steg tillbaka och tittar bara på HTML, CSS och JavaScript. Det ligger liksom ingen stor ramverk ovanpå, men jag hoppas ändå att
på föreläsningarna kunna liksom guida lite i den här djungeln av ramverk. Och sen för programstudenterna, så i alla fall för distansstudenterna, så precis efter sommaren så finns det en kurs som heter JavaScript ramverk där man får jobba med de här ramverken då. Och campusstudenten får läsa den i trean. Men där man jobbar med sådana här ramverk. Så jag hoppas att det ska kunna ge lite förberedelse inför en sån kurs. Att man faktiskt är lite bekant med de här olika delarna. Så det ska nog bli bra. Då var min tanke att vi skulle hoppa ner hit. Och sen ska vi ta en liten titt på typografi för mobila enheter. I designkursen i höstas pratade vi en hel del om detta kring typografi. Och en resurs som jag även hoppas verkligen vi har länkat härifrån. Ja, Typography Handbook. Det här är en sån som jag alltid använder när jag ska skapa en ny hemsida. Gå in där och sen kopiera de här sakerna som jag brukar kopiera. Så ta den länken, tryck på den och sen lägger ni till den i bokmärken för den är bra att ha. Det är verkligen något som kan användas. Och på något sätt så är det ju där den här övningen utgår ifrån. Sen anpassar vi lite till det vi håller på med. Mobila enheter. Det är väldigt viktigt att med typografi. Och egentligen det som är absolut viktigast för just mobila enheter. Det som kanske särskiljer sig från stora enheter med stora skärmar. Är att vi har så mycket mindre plats. Och i och med att vi har så mycket mindre plats så har vi inte riktigt samma möjligheter för att skapa utrymme kring texten som vår ögon då kan vila på. Men därför blir det ännu viktigare att vi ser till att vi använder det vita utrymmet, det runt om texten, det emellan texten, för att göra det lätt och smidigt att läsa texten. Så just det här med vitt utrymme, det låter ju konstigt att egentligen är det vi ska liksom kolla på. Men det är väldigt viktigt på något sätt att det är det som ändå får styra allt det här. Det är ju bara det vita på skärmen eller svarta eller bakgrundsfärgen som vi vill använda. Så. Men det är väldigt, väldigt viktigt på mobil enhet att vi har utrymme på sidorna så texten inte är upptryckt mot sidorna. För då blir det väldigt, väldigt svårt att hitta nästa rad när vi ska läsa. Och sen är det väldigt viktigt att vi har ett bra avstånd mellan stycken för att vi lätt ska kunna särskilja stycken och på det sättet kunna läsa på ett smidigt sätt. Så väldigt viktigt att vi på det sättet jobbar med det. Och där finns massa tips och tricks här då. Sen storlek. Se till att alltid kunna göra så att vi aldrig sätter det ett fast typsnitt. Vi vill inte sätta font size 12 pixlar. För då kan en användare som kanske har svag syn vill ha det stort. Jag tycker redan när jag börjar känna av det ibland att det är mörkt eller något sånt. Att, det hade varit trevligt om man kunde ha ett stort typsnitt på mobiltelefonen. Och då är jag ändå bara 37 eller fyller 37 år och då kan man ju tänka sig vad som händer när man fyller 87, att man gärna vill ha väldigt, väldigt stora typsnitt. Så se till att aldrig någonsin använda fasta storlekar på typsnitten, använd de relativa. Det kan man göra genom att sätta för det första font size 100% som vi ser här. Och sen använder vi oss av rem eller m som då är relativa storlekar. I våra, när vi sätter då storleken istället för då att sätta 12 pixlar eller 16 pixlar eller liknande. Ja. Bara en fråga om den där, man sätter upp det. Är det liksom 100% av fondstorleken då i webbläsarens ursprungsstorlek? Ja, precis. Frågan var vad de här 100% här innebär. Och i webbläsaren så kan jag välja som användare att ställa in att jag vill mitt grundtypsnitt ska vara 48 pixlar. Och då blir mitt grundtypsnitt när jag sätter font size 100% i det här fallet för all HTML blir det 48 pixlar. Och sätter vi sen
font size 2,4 rem. För H1-arna då blir då H1-storleken då när den beräknas då i webbläsaren blir då 48 gånger 2,4 vilket vill då säga 112 eller vad det blir. Så blir väldigt, väldigt stora. Men vi vill aldrig någonsin sätta ett fast typsnittsstorlek för att då skriver vi över vad användaren själv har ställt in i webbläsaren. Och då respekterar vi inte att våra användare kan ha olika svårt att läsa och olika svårt att se. Och det är ju verkligen något som vi vill att folk ska kunna anpassa typsnittsstorlekar till det som till det synfel eller den begränsade syn som de nu har. Sen det absolut sista och det som väl kanske syns allra mest men som kanske egentligen är det minst viktiga är då de här typsnittsfamiljerna eller vilket typsnitt som vi ser. Det man kan tänka på för att få bra läsbarhet är att utrymmet inuti till exempel ett O ska vara stort. Utrymmet inom ett C ska vara stort och det ska vara lätt att särskilja ett C och ett O. Så har man i typsnittet väldigt litet avstånd mellan ja, sakerna som går runt i ett C så är det väldigt lätt att läsa det som ett O. Och då är det ett icke särskilt bra läsbart typsnitt. Det kan också vara att det kan vara svårt att se skillnaden mellan C och E. Så de här bokstäverna där det finns liksom utrymme inuti, det kan vara P, B, D och så vidare. Se till att det vita utrymmet är väldigt stort för då har man ett bra typsnitt. Sen kan man då välja mellan om man vill ha det som heter sans serif eller man vill ha serif-typsnitt. Serif-typsnitt är de här små fötterna som bokstäverna står på. Sans serif är de här lite mer runda typsnitten. Så till exempel, i det här fallet är det ju Helvetica eller någon form av areal eller vad det nu ska bli, sans serif-typsnitt. Och sen här ser vi i bilden då ett serif-typsnitt där vi har de här fötterna det står på. Det beror lite på vilken känsla man vill ge. Ofta så känner vi igen de här serif-typsnitten från böcker vi läser. Där man liksom har de här med att man gärna vill markera raderna. Det kan vara lite lättare att läsa om man har enorma textmassor. Så vill man kanske ha ett serif-typsnitt. Men det ger inget kanske modernt intryck på en webbplats. Så ofta så väljer man ändå någon form av sans serif-typsnitt. Alltså utan de här serifarna. Den här stora textmassan som även vi har här på DPWeb. Så det är väl något man kan fundera på. Vad är det för uttryck jag då vill ge? Det var ungefär det jag tänkte prata om med typografi. Vill man så kan man gå tillbaka till designkursen. Det gäller även de som går kurspaketen. Det ska väl säkert till och med finnas ett kursmoment som heter, misstänker jag, typografi i designkursen. SAS och typografi. Och det gör vi ungefär det som vi gör i den här övningen. Men ta i lite mer. Och så. Så. Bra. Ska vi se här. Där var det. Jag tänker att jag kör på, det håller på ungefär en kvart, 20 minuter till. Jag hoppas på att det fungerar för er. Annars så kan vi hoppa tre gånger på stället under tiden som jag tar fram koden som vi behöver. Och vi sträcker lite på oss och sen kör vi 20 minuter till och sen är vi nog klara för idag. Så, ska vi se. Ja, 20 minuter eller 20 sekunder vänta. Så. Jag har i kursrepot skapat ett litet exempelprogram här där vi har en index HTML-sida och vi har en liten JavaScript-fil. Det kommer bara vara för att vi ska kunna leka varje gång på föreläsningarna. Efter
för läsningen så kommer jag lägga upp det här i kursrepot. Det kommer att vara pusha, så kan ni köra en update om ni vill ha koden. Så har vi. Så får ni tillgång till den på det smidiga sättet. När vi öppnar upp den här i webbläsaren så ja, just nu så gör den egentligen två saker. Den kör ready och sen kör den, hämtar den in det här objektet som i det här fallet bara är de ordrarna som ni på något sätt kan kopiera från lager-API-et. Jag tänkte vi kunde utgå ifrån det. Det är väldigt trevligt att liksom se det på det datat. Så vi ska testa att göra lite olika saker med det datat. Men innan vi kommer så långt så tänkte jag bara att vi i konsolen, jag hoppas att ni redan är bekanta med det, att här har vi ju en JavaScript-miljö och här har vi ju tillgång till alla de elementen och allt det som vi har möjlighet för att komma åt i webbläsaren. Så börjar vi skriva till exempel HTML-element. Vi minns ju när vi skapar våra komponenter så skriver vi class lager title extends HTML-element. Så då kan vi titta på vad är egentligen ett sånt här HTML-element. Och ett HTML-element är då ett objekt som har längden 0 och har namnet HTML-element. Och sen har det prototypen HTML-element prototype. Och på den prototypen finns det då en hel uppsjö med attribut och funktioner. Och vi kan ju till exempel se det här med att vi har en klick som ju är event listeners som vi har varit vana vid. Vi har en konstruktor så vi kan skapa den. Vi har dataset, så skriver vi data någonting på ett HTML-element så har vi det. Och när vi då i en klass ärvar från den här prototypen så får vi ju tillgång till alla de här attributen också. Och det är därför vi i connected callback kan skriva this.innerHTML. Vi kan ju se om vi hittar den någonstans i text. Den finns väl någonstans. Här har vi ju alla dem. Och vi kan ju då använda oss av då de här olika attributen. Vi kan ju även använda oss av append-child. Vi kan använda oss av de olika delarna som vi då kan jobba med. Precis som vi, om vi i JavaScript skulle plocka ut ett element, document get element by ID, kan sätta in en HTML eller kan sätta så får vi även här i det här fallet ut då det här elementet som vi då ärvar ifrån, vilket kan vara väldigt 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 trevligt sätt att jobba med. Så när vi bara skriver så där till exempel extends HTML element har för vana att nej, men då går vi till webbläsaren så skriver vi, tittar vi på vad är det egentligen som finns här? Vad är det egentligen som jag kan få ut från ett sånt här element för att då kunna använda det. Eller så kan man ju MDN, HTML, element. MDN, och här ser vi ju även att det då är en del av de här API-erna som vi har pratat om. Finns ju det här HTML, element som en del av allt det här. Och här kan man ju då läsa på om alla de här attributen som vi hade då i webbläsaren också. Men det smidiga med webbläsaren är ju vi redan är där. Och här får vi ju då även på något sätt någon form av dokumentation av det hela. Så kan vara väldigt trevligt sätt att liksom kolla. Ett annat som vi ju jobbar med främst då i vårt main.js-fil. Jag kan säga att när man är klar med Qt 4 så är den main.js-fil rätt lång. Det blev väldigt ostrukturerat så vi ska nog hitta på ett sätt hur vi kan jobba bättre med den. Men här har vi ju custom elements och där använder vi custom elements.define. Så låt oss titta på vad är egentligen då custom elements. Och det som custom elements är att det är ett custom element registry. Det vill säga ett ställe där vi registrerar de här custom elements, så webbläsaren vet om att här ligger vi och lyssnar på, kommer de här när vi passar HTML, finns det här elementet, då vet vi vad vi ska göra. Och här har vi ju då prototypen och där ser vi ju även att den här funktionen då custom elements define finns här. Längden står för att vi har två
attribut då. Vi har ju namnet på det custom element, så till exempel lager-title. Där är det ju viktigt att för de här custom elements måste vara ja, åtminstone två med ett bindestreck emellan. Och sen har vi då den klassen som vi då vill skicka med in. Och vi kan då också when defined, vi kan hämta ut dem, vi kan uppgradera dem och så vidare. Så när vi då jobbar med de här custom elements, vi jobbar med HTML element, har förvana att ja, men vi kollar lite grann i webbläsaren, vad är det egentligen vi jobbar med då? Det kan vara väldigt trevligt. Så, jag tänkte jag skulle säga lite om this i webbläsaren eller i JavaScript, vilket ju är lite annorlunda än this eller self eller vad vi nu ska kalla det i som vi har då i Python och this som vi har i klasser. Så ska man ut console.log this så kan vi se vad this är. Oj, nu ska vi se. Se vad this egentligen är. När vi då upp laddar om sidan, inspekterar igen och konsolen. Så nu fick vi då ut att this är undefined. Vilket ju ja, på något sätt kan vara eller ja kan vara trevligt. Vi lägger in if-funktion, då är this undefined. Vad trevligt. Men låt oss då plocka upp den här det här elementet eller knappen som vi har konstbotten är lika med då document element get element by id. By ID och då har vi då en knapp i vår HTML som har ID-button eller BTN. Och lägger vi då in ett event-listener på den här. Och då kan vi då göra det på klick. Och då definierar vi då en funktion som då har event och så. Och om vi då här inne när vi har klickat på knappen, skrivit this, så ska vi se om vi kan se lite skillnad då. Så nu skriver vi ut det utanför och vi skriver ut det innanför då, eventlistan. Så låt oss ta en titt på vad som händer. Vi ser att vi får undefined och när vi då sen klickar på knappen så blir this då helt plötsligt kopplat till då den knappen som vi gör det här this på. Och är väl egentligen då kopplat till det här eventet som vi skickar in då. Så helt plötsligt så är this ett beroende på att vi är i en annan kontext, något helt annat. Använder vi då istället de här nya fina error functions som vi ju har lärt oss om, som kommer i ES6, så bevaras this och kopplas då inte till den här knappen. Och där får vi då, när vi klickar förhoppningsvis, ett sånt här undefined igen. Och i och med att vi i många fall när vi är inne i våra klasser vill ju kunna använda this och referera tillbaka till klassen så kan det vara en rekommendation att varje gång man gör såna här event-listeners så använder man sig av error functions istället för att skriva ut function. Så det kan vara väldigt bra att komma ihåg den här skillnaden på att error functions bevarar det yttre skopet, alltså det vill säga det här scopet, this, även inuti, medan att function, namnet, skapar om this till det kontext som finns inuti funktionen istället. Så det kan vara väldigt, väldigt bra att veta. Så det, när ni ser exempelkort från min del så kommer jag alltid, inuti klasserna i alla fall, använda mig av error functions när vi skapar event listeners, som vi kommer börja med nästa vecka i många sammanhang. Så, jag tänkte jag skulle avsluta lite grann med lite av det här som heter funktionell programmering i JavaScript. JavaScript är ju både ett objektorienterat och ett funktionellt programmeringsspråk. Det är, vill då säga, det är en multi-paradigm programmeringsspråk. Och funktionell programmering är något som kommer från matematiken. Så det är ett sätt att formalisera hur vi tänker kring funktioner och hur vi då vill jobba med det. Och det gäller vissa olika saker
Och det jag tänkte jag skulle presentera idag är det som heter higher order functions. Vi kan även titta på pure functions senare där vi aldrig någonsin ändrar data. Och det finns lite andra såna här koncept inom funktionell programmering som vi kan ta lite längre fram i kursen. Men det första vi börjar med är att då hämta den här datan så vi har någonting att jobba med. Så vi tar JSON parse på det här. Oj, den heter data. Så om vi gör så här, parsed data, och sen skickar vi in data här då. Så kan vi ju börja med att helt enkelt bara skriva ut parsed data. Då ser vi då att vi har ett objekt, det har ett attribut och sen har vi en array inuti det. Så jag tänker att det vi då får jobba med är de här higher order functions som finns på array-prototypen. Som till exempel filter som vi kanske kommer att jobba med i kursmodul 2. Vi kommer att titta på map som vi har jobbat med redan i kursmodul 1. Och sen tänkte jag faktiskt också att vi skulle visa den här reduced, eller reduce som är en sån här funktion också. Vill man förkovra sig i det här så kan man gå till youtube.com och sen kan man söka på fun function, tror jag den heter. Och ja, nu har han ju lagt ner MPJME. Oj. Så, spellistor. Och ska vi se här. Den spellistan. Oj. Så, jag tar och lägger den i chatten också. Och sen lägger den i Discord i efterhand. Och här berätta. MPJ heter hans namn, väl, förkortning på Twitter. Så. Lite om de här high order functions. Så vill man förkova sig det så är det ett bra ställe att börja. Så vi hoppar till den här igen. Och då tänker jag att vi tar parse data och sen ska vi filtrera det lite. Och här vill vi då ha dataattributet. Och då vet vi att vi då hamnar på en array. Och sen kan vi säga filter. Och sen kan vi, för det här är ju då ordre, så vi får då en funktion här inne. Så det här är alltså en funktion som tar en annan funktion som parameter. Eller som argument. Så vi har en filterfunktion och det den gör det är ju att i det här fallet så får den en funktion som ligger där. I det här fallet är den ju anonym, vi skulle även kunna bara skicka in en funktion. Och för varje iteration i den här array så får vi då den här och så kan vi då returnera det vill vi returnera. Så till exempel skulle vi kunna i det här fallet säga return och sen ska vi säga order och id mindre än 2. Det som då händer är att vi då filtrerar den här och för alla dem, vi kan skriva mindre än eller lika med så vi i alla fall för 2 då, så returnerar den sant eller falskt. Det vet vi ju att ja, antingen så är order id mindre än eller lika med 2 eller så är det större än eller lika med 2. Och i det här fallet så returneras ju då bara de som är mindre än eller lika med 2, det vill säga 2 stycken. Och de läggs då i en ny array, filtret, array. Och vi kan ju då i det här fallet då skriva ut vad det är för array då. Så, och vi hoppar då hit och då ser vi ju då helt plötsligt att ja, men då fick vi bara de här 2 som då är de med ID 1 och ID 2. Vi får inte då ID 3 och ID 4 som vi hade i den ursprungliga array. Det här kan ju till exempel användas när vi ska jobba med att vi bara vill visa dem som har status ID 100 när vi nästa vecka ska jobba med det. Så det kan vara ett bra trevligt verktyg för då att filtrera en array. Vill vi istället bara plocka ut namnet så vi till exempel har mapped array här. Så kan vi skriva post data data.map och sen har vi en order. Oj. Och sen vill vi bara returnera order.name.
Nu hamnar jag i vägen här så jag får hoppa ut. Och skriver bara så här utan de här måsvingarna så returnerar vi det som vi står efter pilen där då. Så i det här fallet så kommer vi då för varje order bara returnera order name och lägga det i en ny array. Så vi kan ju då console.log order map order map array. Så, och sen laddar vi om webbläsaren och där får vi då ut de här fyra och där ser vi då bara att har vi bara namnen då från de här arena. Så det är ju också ett sätt att då jobba med de här delarna då. Låt oss ta det absolut sista exemplet och sen avslutar vi för idag. Och där tänker jag att vi ska beräkna summan av de produkterna som finns då på order på index 1. Så det är order 0 då, eller orders 0. Och sen orders, order items då. Och då ser vi då att vi har amount 2 och price 20, 10 för den ena. Så det blir då 20 för den order item och det blir ju då 30 för den andra, så vi ska ju ha en totalsumma då på 50 pengar kan vi ju komma ihåg i slutet. Vi har ju än så länge sett att filtered array och mapped array har varit array. När vi använder oss av reduce så blir det ett värde till slut, så det kan ju till exempel vara det kan bli ett objekt eller det kan bli i det här fallet en summa. Så total sum, och då vill vi ju då använda oss av postdata.data. Och där vill vi då bara ha nummer 0, punkt order items. Och sen vill vi använda reduce. Och då har vi då två argument till den här reduce-funktionen. Vi har en funktion först som vi då har en sum. Och sen har vi då det här order item. Så vi döper den till OI. Och sen har vi då ett startvärde som det andra argumentet till reduce-funktionen. Sen är ju det första argumentet en funktion. Så i det här fallet så vill vi ju då ha sum. Som är den här ackumulatorn, den som sparar hela den här summan då, som till slut blir då till den här total sum. Plus, och sen vill vi ju då ha oi.amount gånger oi.price. Och då ser vi ju då att när vi är klara med det här så ska det förhoppningsvis summeras till 50. Så det vi gör i det här fallet är att vi går in i första ordern, data 0. Så plockar vi ett order items array. Så använder vi reduce på den funktionen. Vi har då en ackumulator som är sum och sen har vi för varje element. Och sen returnerar vi då summan plus då amount gånger pris som ju då blir totala summan för det, den orderraden, och sen tar vi nästa och nästa och nästa. Och då följer sam de med. Och vi börjar den på noll. Vilket ju känns rimligt när vi vill beräkna en summa. Och där får vi då ut först arrayen där som mapped array. Och sen fick vi ut då 50. Så det kan vara ett trevligt sätt att då beräkna såna här summor. Totala summor och allt sånt här. När vi då jobbar med arrayer och objekt i array då, istället för att ha loopa in och i varandra och liknande. Så det var det jag tänkte säga kring funktionell programmering i JavaScript för denna veckan. Vi kommer att fortsätta den här sagan lite längre fram. Titta lite på det här med pure functions, hur vi kopierar objekt, array och lite sånt här, så vi inte får problem med att data läcker i vår applikation. Och sen kommer vi att prata mer om webb-API, mer om såna här olika saker. Hela kursen igenom, hoppas jag på. Så vi lär oss JavaScript kanske lite mer i grunden. Så jag tänkte jag avsluta inspelningen och sen får man ställa en fråga om man hänger kvar.